Jag står här som psykolog och pratar om mänskligt lidande. Jag kan intyga att Sverige sviker gravida kvinnor i kris, som Nasrin också pekade på innan. Och det sker i mycket stor skala. Man sitter som terapeut och jobbar med kvinnor som kanske är för abort och som tycker att abort i princip är rätt. Man ska ha rätten till abort, säger de. Men som grips av känslor efter aborten och kan säga saker som att jag känner mig våldtagen av svenska samhället. Ingen talade om för mig hur det här skulle kännas i efterhand. Eller någon säger, jag känner som ett mörkt monster, ett hål i min mage som äter upp mig inifrån. Varför ska det vara så här? Eller man säger, jag är feminist, jag tror på kvinnans rättigheter. Men när jag berättar för mina feministiska vänner om hur jag mår nu efter aborten, är det ingen som vill höra på mig, det är ingen som vill lyssna. Det skulle ifrågasätta allt som de tror på. Så jag är ensam. Sådana ensamma kvinnor går det runt många år. Till och med de abortliberala forskarnas egna undersökningar pekar på att upp till i alla fall 20% av alla kvinnor i Sverige som går igenom de så kallade säkra aborterna blir så psykiskt störda att de måste sjukskriva sig efteråt. Det är siffror som jag har från de som har varit med om att bygga upp abortverksamheten i Malmö och som finns på tryck och som inte gör intryck på någon. Vilken annan kirurgisk operation, vilken annan medicinsk behandling skulle tillåtas som har sådana siffror, som har sådana resultat? Människor känner skuld och sorg, och det är inte för att några elaka abortmotståndare har talat om för dem att de har gjort fel. Det är för att de i sitt hjärta vet om att de faktiskt har bidragit till sitt eget barns liv. Sådana människor hjälper man inte psykologiskt genom att säga, vad bra, du gjorde ett moget beslut, jaha, vad fint, tänk inte mer på detta, tänk positivt. De hjälper man genom att få dem att gå igenom sin smärta, lyssna på dem och också ta skulden och sorgen på allvar. Man kan möta attityderna, en abort ska man väl kunna klara, man ska inte bryta ihop på grund av en abort. Det är ungefär den attityden som den kvinna möter som drabbas av depression och tomhet och ångest efter sin abort. Hon som inte kan gå förbi ett sjukhus utan att känna ångest. Hon som vaknar på natten och måste tänka en gång till på det som har hänt. Hon som inte kan låta bli att tänka på dessa saker när en syster får ett barn eller när hon ser en barnvagn. Hon som uppfyller alla kriterier vi brukar ställa för posttraumatisk stress. Alltså att man har varit utsatt för en skrämmande upplevelse utöver det vanliga. Hon blir inte tagen på allvar. För om du mår illa efter din abort, då är det nog det är fel på, säger man. För man ska kunna stå ut med det. Det är inom det normala. Det är det ju inte. Och resultatet ser vi psykologer. Vi möter det, fast vi inte heller har blivit förberedda på det ordentligt i vår utbildning. Detta har skrämt mig efter 20 år som psykolog, att jag aldrig förbereddes på det elände jag sedan skulle möta bland ungdomar som ni som går förbi här. Hur skadligt aborterna kan vara när man säger ja till dem.